Hej och välkomna till en uppackning av en klocka ska vi packa upp idag. Och det här ska vara en sorts smartwatch. Och vi ska gärna kika på vad den här innehåller. Det här hjälper oss en hel del, eller hur? Nej, det gör det inte. Min kinesiska är kass och jag vet inte hur det är, men för att underlätta så kollar vi här. Jag har redan förberett lite. Det här är en Rwatch R11 smart klocka med infraröd fjärrkontroll, alltså. Så man kan kontrollera lite saker hit och dit. $36, eller $37. Och ja, 300 spänn, helt enkelt. Vi kikar lite här och vad den ska ha. Det är Bluetooth 4, det är en MTK-processor i infraröd som sagt. Vanliga grejerna som sömnmonitor, anti-lost-grejer, man kan läsa sms och konstigheter, ringa med en kompass. Vattentålig men inte, ja, du ska inte bada med, men du kan ju tvätta händer utan problem. Antar jag. 240 gånger 204 pixlars skärm, och det är ganska rund, och så är det en liten avskärmning på botten där. Batteriet där har unisex, så vilket kön som helst, alla kön kan ha den här. Jag tycker helt unisex känns lite larvigt. Man skulle kunna säga att ja, tycker du den är snygg så kan du ha den oavsett. Ja, jag tycker att vi slutar titta på bilder, även om de var jättefina. Titta, wow. Gearbeast, hur som helst. Gearbest. Gearbeast heter de inte. De heter Gearbest. Jag försöker lära mig om det. Beast har faktiskt A med i ordet. Men nu kikar vi på själva klockan här. Och för att vi ska ha så bra ljus som möjligt så öppnar vi upp här. Och där har vi en klocka med någon förpackning här, och det här har jag inte en aning om hur vi ska få upp. Det här var klockan. Och här är kartong! Ja, det är mycket sånt att slänga många gånger faktiskt. Och här har vi en micro-USB-kabel. Modell kort. Klassisk micro-USB, inget konstigt med den, misstänker. Det funkar som det ska. Har vi något mer spännande? Det här har vi. Det är alltid bra att ha. Jaha, det är det här. Så har vi något mer då? Ja, lite instruktioner och QR-kod för att ladda hem app. Om man vill det, och det vill man. Jag är mest intresserad av, eller som ska vara lite annorlunda mot andra smartklockor, det är ju det här med infraröd. Helt enkelt. Vi stoppar undan igen. Och så tittar vi på klockan istället. Nej, jag vet inte. Inga wow-känslor än så länge. Inte. Ser okej ut, absolut. Sådär. Känns som ett bra material. Metall känns kallt. Vi ska kolla på bandet här. Ganska hårt. Äkta läder. Ingen aning. Luktar lite läder. Men ja, det kvittar mig. Det är en sån här klassisk grepp, så duger inte bandet om man vill ha klockan i alla fall, så är det ju bara att byta. Här har vi USB-ingång. Mikrofon finns det här. Den här verkar inte vara så rolig, den här ingången. Jag får inte igen den där helt. Jo, så. Den ska väl vara ganska ihoptryckt eftersom det är, ja, ska vara vattentåligt. Infraröd plats för någonting, eller är det högtalare? Skärmen som sagt var någon knapp här, och den här kanske man startar med. Vi testar. Om det finns någon batteri. Ja, titta! Välkommen! Välkommen! Sådär, kolla! Jaha, ja.
Ja, varför inte? Ser helt okej ut. Vi kan kika lite närmare. Nu flimrar det lite, det gör inte utanför. Finns en del, jag ska kolla om jag kan dra upp om det finns någon så här. Bak, ja, det var 15 sekunder vi kör vi på istället. Och så kollar vi hur backar vi med det här. Där, så gjorde vi med det. Finns det fine phone unit setup about watch unit setup då? Jag visste inte att jag ville göra sådär. Jag vill ha metric faktiskt. Jag vill backa. Racing. Nej. Racing up and open radius. Okej. Ja, jag vet. Ja, färgen var ganska ljussvag. Jag vet inte om det på något sätt kan öka det på något annat sätt. Faktiskt. Men den är lite småstilig. Jag gillar färgen, men den känns faktiskt inte alls så billig. Om man tittar. Ja, det här blev svårare. Kom igen då, det här brukar funka. Om man tittar så här så ser man ju faktiskt att skärmen är helt okej pixelsupplösningsmässigt i alla fall, som ni ser. Inget så här jättesnyggt liksom, men det är inte så att man stör sig när man tittar på den från det här avståndet till exempel. Faktiskt. About då, hopp. Ja. Ser ut att vara som det ska vara. Snooze kalender har vi där. Set time kan vi göra sen. Springa kan vi göra med den. Wow. Det är så man kommer hem igen. Vad händer om man håller in den då? Eller drar ner? Ingenting. Drar upp? Ingenting. Drar dit. Power on! Bluetooth först, inte nu. Men som, oj då, kalkylator, det här är ju så roligt. 50, 89, 2, 5, 7, 1, 4, 6. Ja, det gick faktiskt bättre att skriva på det än vad jag trodde du skulle göra. Ja, om vi har någonting att prata om, det känns som det är någon sån här, så återkommer vi såklart. Jo, det måste jag ju. Måste ju testa Bluetooth, eller infraröd och hålla på och leka lite. Så vi återkommer i framtiden. Hej då!